Tjena på och välkommen tillbaka till ett nytt Kanto S&P-avsnitt. Jag tänkte ta den här stunden i början här nu bara för att ge lite uppmärksamhet till ni som kommenterar och kollar på detta. För att ni har varit så fantastiskt snälla i kommentarer. Och ni är bara som schysst community helt enkelt. Och jag är stolt över att ha er som community eller tittare eller vad man ska säga. Så jag tänkte ta en liten stund bara här i början. Och lägga in lite snälla kommentarer som ni har skrivit. Och även fanart. Och då har vi fått in den här inskickad. Av ID2Art. Jag är ledsen om jag sa någonting fel där namnet. Men ID2Art på Instagram. Kolla in. Länk finns i beskrivningen. Det är en fantastisk fanart. Och ni måste gå in och kolla. Så tack så mycket. Än en gång. För den fanarten. Och vill ni ha fanart som visas i början av avsnittet, så skicka in gärna antingen på Twitter eller vad ni nu kan få tag på mig. Så ja, tack en gång och nu börjar avsnittet. Och så avlyssnar vi bara på vad man säger bakom ett hörn. Ja. Okej. Okay. Då faller vi till stöd. Let's go. Let's go. Let's go. Ja, alla tyst. Vinen utan gränser. Det är något som händer. Om du vill passera här, du måste först ta dig förbi mig. Eller betala ett pris, så kommer jag släppa förbi dig. Jag ser att vänner du har tagit med. Ja, tjena. Med era det är bara jag. Ja, jag tyckte mig hörda min förra granne också. Ja, Lind också. Lind är här också, men ingen mer. Jag är här. Jag vill bara se vad min granne. Var du jag har inte hört av det på tag. Musen. Jag förstår här att ni sparkar ut mig från mitt hem. Fast vi har sparkat ut dig från ditt hem. Jo. Fråga hur bara. Har jag sparkat ut dig? Nej, du var säkert en del av det beslutet. Har jag... Men det är inte mitt största intresse. Utan mannen som sparkade ut mig. Det var ju såklart. Ja, Marcus. Är det hans liv du vill ta eller? Nej, jag är inte ute efter blod. Vad är du ute efter då? Var han jag hörde där borta? Nej. Nej, det var borgmästaren du hörde. Ja, jag hostade. Du måste bara ätit något gum. Ja. Nej, men kolla här va. Grejen är så här. Tills jag blir insläppt igen så är den här avinen avstängd. Men du är ju välkommen in i staden. Det är ingen som har sagt något annat. Ja, det är vad du säger nu va. Men när jag väl kommer dit va, då är det bara att jag... Ja, så när du väl kommer dit då ska jag säga att du utkastar det. Ja, alltså när jag kommer dit då betalar jag skyldigheter och jag behöver följa lagar. Här är det helt fritt. Ja, så du känner att du kan leva som en bandit här ute? Här kan jag leva precis som jag vill. Och det sköna med det här är att ni alla har ju sett att tjäna era pengar. Och mitt sätt är att om ni betalar mig en summa så kommer ni kunna få passera igenom ravinen. Den här vägen är fortfarande en del av staden. Så vi skulle kunna gripa dig för det. För det är banditry. Ja. Men jag är ju inte en del av staden längre. Nej, men då attackerar du staden. Ja. Så då, istället för att bli insläpad in i fängelse så dödar vi ju dig istället då. Som om var fallet. Men det finns inget som stoppar er från att gå igenom här. För rätt pris. Ni kommer hitta mig i mitt skjul. Prosit. Tack. Prosit Lind. Jo, absolut. Att det var jag. Musen slinker iväg. Va? Musen slinker iväg. Har han ett skjul där bak, eller? Ja, han har ett musskjul. Musskjul? Ett hål i väggen, eller? Hål i bergskanten. Jag tycker vi går vidare, så ser vi. Ja. Men vad är det värsta som kan hända? Att vi dör. Alla bara ligger döda i 5 sekunder. Vad står det?
vatten rullerat av kofotsbanditen. Kofotsbanditen? Va? Vad är det för namn? Vem döpte sig? Han döpte sig själv. Eller känner vi redan av kofotsbanditen? Du passerar ska du betala ett pris. Nej, det är inte många skilder. Nu är jag asmånga med. Jag har den sitter i huset. Han sitter och käkar ost där inne. Va? Nej. Jo, jag ser inte kunna komma. Sitter och gnager på ett ostdjur. Jävlar. Jag har alla tricken i boken. Gå ej in. Han vaknar. Se upp för musen, råttan, allt. Ser att ni He's handlar. Embracing it. Ja, absolut. Musen. God dag. Vi är här för att ta in dig. Kom med frivilligt. Eller hårda taget. Du säger alltså att du arresterar någon som inte officiellt tillhör staden. Ja, antingen det eller så kan vi gå i krig. Vill du att vi ska gå i krig med ditt bul? Man skrattar åt det nu, men jag har ingen aning om vad det här skjulet innehåller. Ja, alltså, ja men det har blivit en massa tunnlar där nere. Det är värsta Empire där nere. Det är sån där som möss gör, tror jag. Det låter mer som en myra. Så återigen så är ingen mus. Men om du så väl insisterar. Vad står det på skylten? Går du in där kanten då kommer det inte gå så bra för dig. Någon öppna. Kan inte gå in och visa honom? Ska jag göra det? Go Kanto! Hur ska han saken? Ser du här att du anlänt till mitt hem? Ja. Jag tänkte att det är smidigare att gå via taket. Det är såklart något som en riktig fåna hade sagt. Vadå då? Då kan du... Hallå! Lägg ner Picadollen. Du vill inte ta den här vägen. Tro mig. Du är inte riktigt den som bestämmer över mig, Kanto. Det enda jag gör här, jag skadar inte någon här ute. Om inte de skadar mig först. Vem är det som har skadat dig? Marcus, såklart. Vadå jag? Han kickade ut mig från mitt enda hem. Fast för någonting Marcus har gjort vill du... verkligen straffa alla för det. Alltså det här är ju inget straff. Det är mer en försvårelse av materialinskaffning. Ja, straffar du väl alla? Eller? Det enda som krävs från er är att ni betalar en summa, stor som liten. När ni passerar igenom här. Och varje gång. Inte vi har något problem. Varje gång. Det kommer inte hända, musen. Det kommer inte. Det kommer inte hända. Ja, det var ju väldigt dumt, va? Varför det? Ja, det hade du alltid velat veta. Golki, vad tror du att du har för chans egentligen? Jag tänker så här, Kanto. Hur många är inte vi här emot dig? Du är alltså, ensam liten mus. Kanto, jag har skjutit på i princip alla i den här gruppen. Och jag vet väldigt säkert att ingen av dem egentligen riktigt har en chans om de skulle bli sprayade på. De hade dött direkt. Så kolla här. Sköt mig faktiskt i huvudet. Det jag föreslår att ni gör är att ni vandrar tillbaka till er fina lilla stad. Ni tar och lever ett gott liv. Vad ser ni här? Det är bara att betala någonting. Det kan vara vad som helst. Ja, ett bär. Jag har en buske. Ja, oh, tack så mycket. Jag har precis en grej. Kan jag få en pinne? Ja, jag har en buske. Nu är det så kant att jag inte ser fint på stöld här ute. Okej, vi kommer inte betala dig. Det kommer inte hända. Om du attackerar någon i staden så vet du att vi kommer komma efter dig. Ja, ja. Ta all kraft ni har. Och du borde ta alltså, ner alla de här skyltarna. Mm. Det kommer ju bara inte hända. Ja. Alltså han snackar jättekonstigt. Bara för att du fick ett par brallor och har typ en rosa mössa på dig
Så ja. Betyder inte du att du är bossen. Dina regler angår inte mig. Och mina regler angår dig. Fast du är fortfarande i stadens område. Det här är ju då inte stadens område. Det här är en yttre kanten. Vem är det som bestämmer det? Ja, det är ju sannoliken inte du i alla fall. Du är bara en ynka liten poliskonstapel. Jag är inte poliskonstapel, jag är sheriff. En ynka liten sheriff. Kalla mig ynka igen. Det jag föreslår att du gör är att ni alla går hem. Ni går hem till era hus och shopper. Och eran mormor och morfar. Och så lämnar ni mig i fred. Inte mormor och morfar igen. Bara så du vet, Goki. Om det händer någonting med någon i staden och jag för att det är du så kommer jag komma efter dig. Absolut. Ta ner revolven. Om du tar ner den först. Ta ner revolven, annars skjuter jag dig. Jag skulle föreslå att du tar ner den samtidigt. Eller så skjuter jag och tvingar dig att ta ner revolven. Vad händer här? Absolut. Vi har ett par. Vill du gå den vägen, Goki? Nej, jag vill inte gå någon väg. Ta ner revolven då. Jag föreslår att du gör samma sak i så fall. Jag kommer göra det efter du tar ner din. Fast det är ingen garanti. Vad är det? Wait. Oh, can't touch. Nice. Good job, guys. Good job. Jag kan Golki skicka förbannelse va där. Kastat lasso i ansiktet på. Jag tror mig, jag tyckte om er lilla stad ni hade. Sen så började ni kalla mig mus. Hamster och råtta. Sen så kommer Marcus här och kallar mig för en råtta. Se upp för musen, råttan, hamster. Han har ju ändå skrivit den själv liksom. Så. Han har inte skrivit panda. Så. Det var så att ni folk som är så ignoranta för att se att jag är en panda skulle kunna förstå att det är här jag bor. Det ser faktiskt lite ut som att han har... Men du har inte ens skrivit panda. Det ser lite ut som att han förstört mascaran liksom med att gråta lite. Jag tycker vi avslutar det här mötet här. Ja. Lite genialt sen också. Jag sa att jag var. Jag tänkte. Ni är fan trevlig. Vi lät alla sikta galvo då. Ja. Nu har vi varnat han i alla fall. Han vet vad som ligger till. Vad som händer. Oh ja. Ja, kan vi gå hem dags nu? Att bygga en saloon alltså. Min skott. Tjena. Hallå. Du har inte sett chips någonstans eller? Nej. Hon... Nej. Det var inte hon. Nej. Jag tycker jag ser henne där borta. Okay. Nej, det är Kia. Ja. Dammit. Jag vet inte ens var bor hon ens. Hon bor ju i och för sig här borta så jag kan kolla. Jag insåg det nu, jag har ingen aning var alla bor ens. Lin! Chips! Ja. Oh, fan. Går du in här och väckte mig? Ja, förlåt. Får vi vara lite lugnare när du går in mitt i natten? Nu ska jag försöka bättre mig. Var det en god söndag? Ja, faktiskt. Jag fick en tydligen. Så jag sålde 10 bröd för 1 guldmynt. Och, Greenwolf kom hit. Tyckte det var världens dyraste pris. Gick över till Lind och köpte 16 potatisar för en guldtacka. Och tyckte det var billigare. Och tydligen så visade det sig att jag var den billiga hela tiden. För alla de trodde hela tiden att det var en guldtacka, inte ett guldmynt.
Ja. Jag skojar bara. Chips, jag tror att Lin letade efter det. Det gjorde han säkert. Lin! Okej, vi måste få igång övervåningen på den här jäken. Så. Har du mer här ska vi se. Vanligt trä? Om jag har mer vanligt trä? Ja. Nej, vi måste nog fan ta plantera sånt. Japp. Jag kan ta och göra det, men vänta, här har vi vanligt trä. Kolla bara den här låren. Jag funderar på om vi ska köra balkong där med slabs. Okej. Okay. Eller hur tror du? Tror du att det här passar bra? Ja, det tror jag nog. På något sätt så känner vi behöver ha någon slags typ så att de connectar med taket liksom. Typ sådär liksom. Ja, just det. Ja. Så frågan är hur man löser den biten om man bara kör ett helblock. Ja, just det. Så det blir liksom... Ja. Tar vi bort den där. Så liksom. Hur ser det ut i så fall? Jag tänker om vi kör så här. Oj, whoops. Oh, just det, det blir bara... Wait. Jo, just det, du är rätt. Fan, is it spring? Det ser väl typ bra ut ändå. Oh, that is spring! Ja, men om det är så, det ser väl ändå typ bra ut. Ja. Och sen en till som jag inte har på mig. Men... Jag vet inte om jag har en sån på mig. Nej, jag har inte. Ja, men då så. Då kan vi köpa en sån. Ja. Jag bara fixar den här väggen också. Vi behöver mycket mer sånt där. Trä. Och... Det vanliga träet behöver ju för att... Gör just logsen. Men det här träet behövs ju för alla andra grejer. Nej, precis. Jag tar lite dirt och sånt och går en liten bit från och lägger ut det där. Ja. Så vi har våran egna farm bredvid typ Ling eller någonting. Ja, precis. Eller så kanske vi kan fråga Ling ifall vi kan gå ut. Hallå, tjuv! Du, Lind. Håller du på att bli rånad? Okej, för jag hade behövt prata med dig om en grej. Jag vill inte göra en account om hur det känns som att vara rånad. Nej, det är inte det jag menar. Ja, vadå? Jag ville snacka om lagligt rån. Okej, okay. Lagligt rån. Du har ju din wood farm här precis utanför, va? Mm. Jag har min precis bredvid din, fast nu har jag tagit bort den bara för att mitt hus är i vägen. Hade det varit okej om vi gick ihop med båda våra och göra så att vi båda får slå ner det så länge vi planterar tillbaks? Åh, tack så jättemycket. Slå ner? Alltså, wait, Kanto. Ja. Som en donation till polisen. Tack. Det är ett bra jobb. Slå ihop. Mm. Ja, jag tänkte att vi slår ihop de två träfarmerna så att det gör ingenting vem som hugger ner det så länge man planterar tillbaks. För att jag kommer inte hugga mina lika snabbt som... Alltså, jag kommer inte hugga mina så snabbt att du inte kommer hugga dina, liksom. Nej, och jag behöver inga fler träd. Jag är klart vid tills. Ja, men då så. Men... Ja, men absolut. Vi går ihop. Ja, ah, perfekt. Oj, nu blev jag jättetrött. Oj, vad trött jag blev. Vad har någon uppskattat dessa glasögon? Wow! Var det där fokus och glajer? De har guld i sig. Vilka är du rik eller? Custom mails, medierian liksom. Va? Du ser typ värsta ut som så här en bankman liksom. Ja. Jag vet, värsta snittsidigt. Det är jättekul. Jävlar. Skulle behöva en bank i den här byn. Det var ju liksom värsta random. Jag hade ju typ så här en kostym på mig när jag kom hit. Som det stod typ någonting om någon bank. Jag vet inte. Fan, jättekonstigt. Mm. Oh. Fan, du kanske är till och med jord bank? För att hålla en bank då liksom. Mm. Kanske, vem vet. Ja. Det stod på det. Jag kan tänka mig du som en bankman faktiskt. Du påminner mig om en annan som är ganska lik dig. Så det. Det kanske är rätt. Det kanske är rätt yrke för mig. Vem vet? Mm. Nice. Bankiren gröna varg.
värsta så här redstone contraptions medan man ska komma ner i banken och jag kan se det. Mina röda diamanter contraption. Ja, precis. Ja. Men jag känner mig väldigt jag känner mig jävligt trött också. Jag känner fan gå och lägga mig ändå. Jag går och lägger mig. Jag får så bra. God natt. Ja, bra. God natt. God natt. God natt. Hur är du? God natt. God natt. God natt. God natt. God natt. God natt. God natt.